Här är Bredvik, det är Skogssällskapets fastighet. Skogforsk har tillsammans med Skogssällskapet skapat en demopark här som består av flera olika skogsbestånd. Varje skogsbestånd visualiserar skogsbruksåtgärder som har med hållbarhetsaspekter att göra. Nu ska vi få titta på tre exempel på naturvårdande skötsel som vi visar i den här parken. Nu befinner vi oss i en frivillig avsättning. Här bakom mig ser vi en ganska tät skog. Det är granar, det är björkar och det är, om man tittar noga, ganska många grova tallar här inne. Det här är typiskt en sån här frivillig avsättning där man har haft som målklass kanske att utföra naturvårdens skötselåtgärd, men kanske inte fullt ut vågat. Det är svårt att veta vilka värden som gynnas av att man utför en sån åtgärd. Därför har vi demonstrerat här då hur det kan bli om man nu ändå gör en åtgärd. Så att vi har lämnat en del för fri utveckling, medan här borta så ser vi att vi har tagit bort granen. Helt plötsligt öppnas ju skogen upp och den blir betydligt ljusare med grova tallar och ekar helt plötsligt får solljus och gynnas på så vis. Man kan ju fundera på vilka värden som man då vill gynna med det här, och det är ju, om man tittar på tallarna så är de betydligt grövre än de andra träden och de hade också brandljud, vilket vittnar om att här är brunnit tidigare. Så den här miljön har ju historiskt sett varit betydligt ljusare och öppnare. Och det vill vi på något sätt återskapa då med den här skötselåtgärden. Med tiden så tror vi också att det kommer komma ännu mer fler lövträd och vi kanske får en föryngring av tall. Och vi har också medvetet sparat de här lite mindre granarna för att skapa just en buskmiljö på marken som gynnar fåglar och för bo, bygga bon i och födosök och så. Här inne i den orörda delen av NS-beståndet så ser man ju stor skillnad på att det är mindre lövuppslag på marken och även markvegetationen är ju avsaknad, om man säger så. Det är betydligt mörkare och fuktigare miljö och här har ju lövträden det betydligt svårare att komma upp. Naturvårdande skötsel behöver ju inte alltid vara i hela bestånd. Det kan också vara som här, längs en skogsbilväg. Den här skogsbilvägen som vi ser bakom oss, den har vi utfört en naturvårdande skötsel genom att ta bort all gran i en zon på kanske 10 meter. Det blir ju ett direkt annat intryck än om granarna stått kvar. Vi ser helt plötsligt alla de här lövträden. Vi får ett mycket större ljusinsläpp. Vi ser också att markfloran reagerar direkt på det ökade ljusinsläppet. Det blir också en ganska vacker och fin miljö för rekreation när man går längs den här vägen och ser de här vita björkstammarna. Och den här miljön skiljer sig ganska mycket från den slutna skogen längre in som är mörk och fuktig. Medan det här ute är väldigt varmt och stort ljusinsläpp. Det gynnar ju de här säljarna som är så betydelsefulla på våren och som skapar pollen och insekter för fåglarna som återvänder efter vintern. Också den rika markfloran är oerhört betydelsefull för fjärilar och skalbaggar och andra insekter. Andra fördelar är ju också att vägen torkar upp mycket snabbare efter vintern om man har just huggit ur och ökat ljusinsläppet. Ja. Det finns många fördelar med en sån här relativt liten insats och det blir dessutom väldigt fint. När man frihugger en vägkant så här så är det positivt för de här stora lövträden som vi ser i bakom. Men det blir ju också ett uppslag av buskskiktet här av sälg och rönn och björk och helt enkelt de här arterna som är väldigt begärliga för vårt klövvilt att äta av. Så att det är på ett sätt också en foderskapande åtgärd att frihugga och gynna de här rasarterna, rönnasp, sälg och ek. Nu står vi i en liten skogsmiljö där vi för ett par år sedan utförde en naturvårdande skötselåtgärd. Det vi gjorde var att vi tog bort granen, för det vi ville gynna här var, som ni ser, hassen. Här fanns ju flera hasselruggor som höll på att överskuggas av granen och hassel är ju väldigt ljusgynnade
och är beroende för att kunna fortleva av att det fortfarande är ljust. Så att en ganska enkel liten åtgärd att ta bort granen skapade de här fina hasselruggorna som idag ser ut att må väldigt bra. Vi fick ju dessutom en stor effekt på markfloran omedelbart. Om våren är det här fullt av blåsipper och vitsipper och nu blommar flera olika örter och fjärilar flyger runt. Så att det behöver inte alltid vara jättestora bestånd, utan det kan vara ganska små skogsmiljöer som det här, som innehåller några hasselruggor. Och genom att skapa såna här miljöer så bryter man ju av den här produktionsskogen. Och får man en tillräcklig frekvens att det här upprepar sig i området, så blir det lättare för de här arterna att sprida sig mellan de här miljöerna. Att skapa högstubbar är kanske oftast någonting man gör i samband med slutavverkning. Det tycker jag också att man kan tänka på, att när man utför en naturvårdande skötselåtgärd, att våga skapa. Och varför inte av löv? Solbelysta lövhögstubbar är uppskattat av många skalbaggar och insekter och svampar.